Jag befinner mig just nu på banorna nedanför centerkorten där hundratals barn har fått testa på att möta nuvarande och forna tennisstjärnor. Och enligt Jonas Björkman, en av Sveriges bästa spelare genom tiderna, så fanns det ett annat guldkorn här och kanske ett framtida hopp på tennisbanorna. Ja, det finns många. Det är stort intresse, vilket är helt underbart. Magnus Gustafsson gör ju ett fantastiskt jobb med den här Kids Day varje år egentligen i Båstad. Så att det är härligt att se så många barn som är på plats. Vad säger du om intresset för tennis i Sverige? Du som har varit med ett tag, var ligger det någonstans nu? Ja, det ligger väldigt, väldigt högt. Jag skulle säga att tennis i sig är ett enormt intresse runt omkring just nu. Mycket tror jag att det har varit lite berg- och dalbana, men att det gick så bra på 90-talet och 80-talet innan att det var en liten svacka. Och sen har det verkligen kommit upp här nu tillsammans med Söderlings framgångar. Och jag vet att det är 2000 barn som står på kö i Stockholmsregionen som inte kom in i klubbarna. Så att det känns som att det är ett riktigt bra tryck, och det är bara hoppas att vi kan producera lite fler tennisbanor så att alla får spela. Och då kommer vi osökt in, du tog själv ämnet, Söderling, nu sätter du här veckan igång här. Vad säger du, vem är favoriten i årets härturnering? Nej, det är klart att det är Robin som är favorit. Han är högst rankad och jag tycker han har en ganska bra lottning på pappret sett. Sen är ju alla otroligt bra och tuffa att möta, men jag tycker de han möter, det känns som att han har ett mentalt överläge mot de killarna. Så kan han spela sin normala tennis så känns det som att han kommer stå på söndag och spela final antingen mot en Almagro eller David Ferrer. Vem blir lättast? Om vi nu säger att han kommer till final, vem tror du han har lättast för av de båda herrarna du nämnde? Han har haft tuffa matcher mot båda killarna. De är ju av yppersta världselit när det gäller grustennis framförallt. Både Almagro och Ferrer har vunnit tävlingar i år redan. Han förlorade mot Almagro förra året, så att det hade väl inte varit fel om han hade fått möta Almagro igen kanske och få revansch och stå här som segrare på söndag. Turneringen här i stort, vad säger du om statusen här? Den är ju väldigt populär bland spelarna och som synes mycket folk på plats här. Ja, visst är det. Det har varit en otrolig framgång, en fantastisk resa. De här 11 åren som PR-event har jobbat med tävlingen och sista 9 åren då har spelarna röstat fram tävlingen som den bästa på touren, och det är ju nästan det bästa kvittot du kan ha. Startfältet i år är kanske det starkaste någonsin. Vi har 4 killar bland de 12 bästa och publiken kommer och det kan inte bli mycket bättre. Jag tror vi har försökt slå nya rekord varje år här med publiksnittet. Så att jag tror det var 55 förra året. Vi får hoppas att vi kan slå 55 000 i år.